Okej. Ja. Todd har timme och jag ska sticka på Frejas gymnastik. Hoppas att hon kan göra den grejen jag har beställt. Lyckisar. Imorgon är en ny tittarfråga. Men vi grattar killarna till en poäng igår också i elitserien. Hoppas att så många som möjligt redan har prickat för på söndag klockan ett. Kommer att kolla på Mange här. Mot Helsingborg. Och sen är det hemmamatch på tisdag. Okej, nog om det. Upp med jabbarna. Jag tycker det. En, två, tre. Men Stefan! En, två, tre. Nu måste du... Fan vad du pajar min match, Stefan. Ja, jag slår ju dig ändå. En, två, tre. Det är så... Jag har ju han! Igen!